Och inte så jävla mycket skånska. Jo, just det. Du har spelat 2 matcher med laget hittills och vi tyckte att det var dags att lära känna dig lite. Vem är Johan Larsson? Ja, jag kommer från Blentarp ursprungligen i Sjöbo kommun. Spelat handboll i Lugi sedan jag var 10. Jag bor i Lund. Vad gör du till vardags? Jobbar du med? Jag är utbildad civilingenjör i bioteknik. Började jobba, blev klar med det för ett år sedan. Jobbar på ett företag som heter Ser Kompetens i Lund, som är ett kemikonsultföretag, som kemista. Och hur tycker du att din tid i Drott har varit hittills? Har du kommit in i laget bra och sådär? Ja, det tycker jag absolut. Killarna är välkomnande. Det är lite nytt för mig, jag har inte bytt lag så speciellt mycket under min karriär. Så. Men det har funkat bra, absolut. Kände du någon i laget sedan tidigare? Nej, jag har aldrig träffat någon privat. Vad är dina styrkor som målvakt och vad känner du att du kan bidra med till Drott nu i det tuffa tabelläget? Som målvakt, jag tror att jag läser spelet rätt bra och är väl ganska lugn i mitt agerande. Sen bidrar med väl... Jag får nästan räkna som ålderman i laget, har jag förstått. Så det är väl lite rutin kanske, jag vet inte. Förhoppningsvis många räddningar. Yes. Och vad är planen nu? Hur länge stannar du? Just nu är det bara klart fram till nyår. Sen så får vi se, både klubben och jag får utvärdera hur tiden har varit och om vi är nöjda så blir det en fortsättning med resten av säsongen. Imorgon så väntar ju match mot Malmö. Vad tror du om den matchen? Jag tror att det blir en tuff match. Malmö är ett duktigt lag. Jag har inte hunnit kolla så mycket på Malmö, men de ligger över oss i tabellen. Så det är bortamatch. Så det blir såklart tufft, men vi ska göra allt vi kan för att vinna. Härligt. Då önskar vi er lycka till imorgon. Tack så mycket. Ja. Bra kommentar, de ligger över oss.